Välkomna till en ny video. Till att börja med, jag är superförkyld. Men jag hoppas att ni hör vad jag säger ändå. Och fråga inte vad jag gjort på min läpp. Nu är tillbaka med en ny video. Alltså vänta, jag tror vi får stänga av luftvärmepumpen. Den låter ju jävligt alltså. Nu är jag i alla fall tillbaka med en helt ny video. Det var typ, hur länge sedan var det? Min senaste video var SM-vloggen, det var typ en månad sedan, över en månad sedan. I alla fall, jag är tillbaka med en ny video och anledningen till att jag sitter inne är ju för att jag vill göra en inomhusvideo som att jag är så sjuk och jag är lite desperat på att göra en video. Anledningen till att jag har varit borta har berott på två saker. Det första var att jag har ju tagit körkort och när jag pluggade för mitt körkort så då liksom... Alltså jag sket i allting i min vardag. Okej, inte i kaninamått, men jag tränade inte mina kaniner. Jag tävlade inte. Jag fokuserade bara på mitt körkort. Jag sket i skolan liksom. Och då tänkte jag så, men nu har jag tagit körkort. Nu kommer det lite sen. Nu jag börjar med allting som vanligt. Så bara, då inser jag hur mycket jag har hamnat efter i skolan. Alltså det är galet. Och jag går ändå tredje år på gymnasiet, vilket är ganska viktigt att liksom försöka få lite bra betyg. Men nu håller jag på att komma ikapp. Jag är inte helt ikapp än, men det har gått väldigt bra och snart är det jullov, så det känns jätteskönt. Och då tänkte jag att jag skulle göra en Q&A nu för att jag är sjuk. För att ni har varit jätteduktiga på att ställa frågor, som ni alltid gör. Och vi kommer ha de här Q&A så mycket oftare än vad det varit nu, för nu är det så här min första Q&A. Eller alltså det här är typ den andra jag gör. Den första jag gjorde var för typ 1-2 år sedan. Alltså det är sjukt och det är ju liksom... Det är ju bättre att ha sådana videos lite oftare. För att de liksom, man får reda på mycket och jag förstår att ni har mycket frågor. Och jag får ju jättemycket frågor i mina lives hela tiden. Och liksom jag känner att vissa saker kan man ju faktiskt säga på YouTube så stannar det kvar. Så jag tror att det här är min andra Q&A som jag gör ensam då, inte med någon annan. Som bara handlar om liksom mig och min uppfödning och sådär. Så jag bad er ställa lite frågor och jag har tagit ut 10 av de frågorna. Och tänker att jag svarar på dem nu. Så vi kör igång! Okej, första frågan är, hur mycket kommer ungarna ur Kyris och Ronjas kull att kosta? Och innan jag säger liksom såhär, ska du ha kull och bla bla. Jag har en hemsida, den länkade bion, jag har 2 kullar planerade 2019. Men den mellan Kyri och Ronja kommer kosta runt 600-700 kronor ungefär. Hur ofta har du tänkt släppa videos när allt har löst sig? Och medan, den här personen menar med allt har löst sig, det är med sig skolan och så. Alltså det är i alla fall kanske 2 i veckan, vill jag ju i alla fall. Vad tycker du om att sälja kaniner till minderåriga? Och alltså, jag kan säga att nästan alla kaniner jag har jag sålt till minderåriga. Det är få som har köpt kaniner med mig som är över 18. Men de måste ju alltid ha sina vårdnadshavares eller föräldrars liksom, godkännande för att få göra det. Och då ser inte jag det som ett problem. Men man måste som sagt då ha sina vårdnadshavares godkännande för det. Hur tycker du att man ska bete sig på tävling? Prata med alla, hjälpa till och så vidare. Man behöver givetvis inte prata med alla. Det tror jag att det är få människor som hinner göra. I alla fall om det är större tävlingar med större klubb. Men i alla fall prata med... Alltså, var social. Alltså, det gynnar ju både... Alltså, om du är en social person då. Om du inte gillar att prata med folk så ska du inte tvinga dig till att göra det. Men alltså, försök att ändå träffa nya människor. Och så här, är du en erfaren eller så här... Har varit med i klubben länge så kan man ju prata med nya medlemmar som känner sig välkomna. Och sen det som är jätteviktigt är att man hjälper till. Jag ser allt för många som inte gör någonting på sina hemmaklubbstävlingar. Som bara sitter och typ pluggar istället. Och det är så här, man åker inte på kaninhoppning för att plugga utan man åker dit för att få sina kaniner och få hjälpa sin klubb. Jag försöker att hjälpa till så mycket jag kan, men jag brukar inte kunna hjälpa till så mycket för jag har ofta jättemycket starter, så jag brukar mest springa runt hela tiden. Men, så det är sällan jag tar tid och sådana saker, för jag hoppar ofta alla klasser. Men ställ upp hinder, bara när man, liksom, bara när man går förbi farten, man behöver inte sitta så här, som permanent hinderuppsättare, men bara att man går förbi och bara, oj, nu kanske jag ska hjälpa till ställa upp här. Alltså så, det kommer jag, kanina på Sverige, vi kan bättre. Hur många körlektioner tog du innan du tog körkort? Och jag tror att jag tog 9-10 lektioner. Det är inte så jättemycket tycker jag. Det är dock väldigt dyrt. Men anledningen till att jag tog så lite mindre lektioner och att jag tog körkortet, jag tog det väl på 1,5 månad eller så här. Det gick jättefort med att ta körkort jämfört med vad jag gjort för många andra. Jag har hört att det tagit 2-3 månader för. Men
Jag har ju haft moppebil i 3 år och det har hjälpt mig så mycket med så trafikregler och manövring och så här, och säkerheten och lugnet i trafiken. Alltså det, alltså verkligen Tage då, som min moppebil hette, alltså han har hjälpt mig så mycket och det är liksom, jag har verkligen allt att tacka för att jag fick ha en moppebil. Så att typ 9-10 lektioner ish, jag gick ingen intensivkurs utan jag tog så här strölektioner och sen så gjorde jag risk 1 och risk 2 ganska sent. Jag gjorde typ risk 2 samma vecka som jag skulle köra upp och ha uppskrivning. Men jag klarade i alla fall uppskrivningen och uppkörningen på första försöket. Jag pluggade jättemycket teori på, både i boken och på hemsidan. Och då klarade jag på första försöket. Och uppkörningen, jag trodde att den skulle vara svårare. Alltså den var inte så svår, det var bara så att köra ut. Alltså jag tyckte inte att det var någon big deal. Alltså jag var jättestressad, men efteråt kände jag att det där var inget att vara nervös över. Så jag var jätteglad att jag har mitt körkort nu, så nu kan jag åka till vilka tävlingar jag vill, när jag vill, så att jag är jätteglad för det. Vad är det bästa med uppfödning? Det bästa med uppfödning, det, alltså om man bortser från det bästa med kaniner, så man kan sära på den frågan och uppfödning. Så det bästa med uppfödning, det är liksom, dels för att få liksom, vara med, liksom, alltså allt det här när man tar en kull, alla de här stegen, först bara, när man bara planerar kullen, när man bara har den i huvudet, när den inte liksom ens existerar. Tills att kullen liksom föds och liksom den här dräktigheten, den här väntan och ovissheten om att hon är dräktig eller inte är också lite jobbig. Men sen liksom när ungarna äntligen kommer och det går bra och när man börjar leta hem åt dem tycker jag också faktiskt är jättekul. För att då får man ju se så här alla intresseanmälningar och vilka duktiga liksom kaninmänniskor det finns ute. Alltså det behöver inte vara att man är erfaren, men det kan vara jätteunga tjejer som verkligen så här skriver från hjärtat i sina intresseanmälningar. Och det gör mig så himla glad. Och det är liksom, ja, så det är i alla fall jätteroligt att liksom välja ut hem. Och sen så liksom att se, jag följer ju alla mina uppföljningar på Instagram till exempel. Så att de har jag koll på. Och jag följer varenda en och jag tycker om alla precis lika mycket. Och det är superkul att se er. Både bara hemma, liksom bilder när de är hemma, när man sitter och kanske myser med dem. Eller när man gör tävlingsframgångar, alltså det är lika kul både och. Planer på att regga gårdsnamn, den här frågan har jag fått jättemånga gånger. Ja, jag vill regga mitt gårdsnamn i SKRF då. Men det är inte på min högsta prioritering nu, för jag känner inte att jag har, det är mitt största behov. Alltså jag har egentligen inget behov av att regga mitt gårdsnamn. Men det vore en kul grej. Men nu har jag tänkt att, alltså det är inte det som jag prioriterar på min kaningård just nu. Så det kommer förmodligen bli när jag flyttar härifrån, tror jag. När jag liksom startar upp helt själv. Men så ska Ida få regga en egen gård här sen. Alltså för hon kommer ju kvar liksom sina kaniner när jag flyttar. Och på tal om det. Alltså det är jättemånga som frågar vad som är mina kaniner när jag flyttar. Och jag väntar med att besvara de frågorna för att det. Alltså jag kan inte. jag vet ungefär. Men jag kan inte svara så här exakt så här kommer det bli. För att det vet inte jag än. Hur kändes din första start? Oj, alltså min största, eller första inofficiella start jag gjorde, det gjorde jag 2010 på en 4-årgård med min kanin Stoffe hette han. Men jag var inte så nervös då, för då var det en kul grej. Men min första riktiga tävling, det var ju 2013 i SKRF. Och jag var en aningens nervös, Kessie. Gud vad nervös jag var. Alltså jag tyckte det var så jobbigt, men så roligt var det också. Men jag var så nervös. Jag kommer ihåg när jag stod där inför start och de så ropade upp mitt namn. Jag bara, aah! Och jag skulle liksom hoppa miniklass. Och jag höll på att dö för jag var så nervös. Nej, jag var riktigt nervös. Men det var riktigt kul också. Vem av dina kaniner hade varit en perfekt match till Findus? Och av mina kaniner så hade det alla dagar i veckan varit Vilda som hade passat Findus allra bäst. Och den sista frågan då, hur många kaniner har du just nu? Och det är en sån fråga jag får ganska ofta. Och jag tänker bara säga att det står alltid i min beskrivning på Instagram. På min profil, hur många kaniner jag har. För den uppdaterar, alltså det ändrar jag så fort det ändras liksom. Men just nu så bor det 23 kaniner på min gård. Och det kommer bli 24 inom ett par veckor. För att den så kallade räven heter han, ska flytta hit. Det är en ny kanin. Och mer om honom kommer jag inte säga nu. Men räven ska flytta hit i alla fall. En liten kille. Så ja, 24 kaniner kan man väl säga då. Så det var den här Q&A. Hoppas ni tyckte det var kul. Jag vet att ni mest vill se vloggar och sånt. Och det kommer göra, alltså jag kommer filma jättemycket. Men jag ska bara bli frisk först. jag ska gå ut och ge mina kaniner mellis nu. Men alltså sen kommer jag inte gå ut och mer. För att alltså, jag får inte bli mer sjuk.
Och så satte jag mig vid julgranen här. Så ska vi lite julkänsla kanske. Jag vet inte om du blev det, men kanske lite. Men ja, tack så jättemycket för att ni tittade på den här videon. Och så får ni ha det så bra. Så ses vi i nästa. Puss, hej!